Där har vi den. Där har vi den. Där har vi den. Där har vi den. Välkommen tillbaka. Idag är det faktiskt midsommaraftons morgon. Och Sverige levererar. Fantastisk sommardag. Underbart. Jag är i Hökensås och ska fiska här i några dagar. Idag är jag i Sydvattnet. Brukar börja här faktiskt med flytring. Det är rätt varmt i vattnet så att jag tror att vi behöver komma ut en bit. Och sen komma ner. Så att jag tror att vi ska köra på det. Och vi har med oss hela produktionen idag också. Så att hoppas att det blir en kanondag. Och ett trevligt avsnitt. Glöm inte att prenumerera på kanalen om du inte har gjort det. Så kör vi igång. Jag tror det kan bli svårt idag. Jag tror det innerst inne så jag får nog byta. Alltså jag får nog byta till proffs. Jag tror jag får ta den kapseln. Det känns så. Ja, vi får ha proffskapseln. Vi får ha proffskapseln idag. Jag tror det blir svårt annars. Nytt spö. Debut. Klass 5. Och så har vi det här 5-6an då. Som jag har bytt rulle på nu. Det är ju den jag hade på mitt klass 7 spö förut. Men den rullen var en 5-6 rulle. Så den var ju för liten, vet du. Men nu sitter den rätt i alla fall. Så nu sitter den på. Nu är det sjunklina på den. Och så har vi en ny här flyt. Jag tror det är flyt. Hoppas jag verkligen. Klass 5. Nytt spö. Märke. Ja, det kommer du se. Kommer säkert synas. Så att nu. Jag vet inte, jag tycker bara liksom. Kommer ju se vad det är för märke. Jag talar på och säga vad jag använder för märke. Så jag göra när jag får sponsorer. Då ska jag säga vilket märke jag använder. Annars så syns det så bra ändå i rutan här. Fiskelycka behöver sponsorer. Man ska kunna ut och åka så här. Nu då fenorna.
Jag brukar prata om det på chatten vad jag använder för märke, men det är lite blandat. Men det är i alla fall klass 5 nu som gäller, så det är lite lättare grejer än vad jag kört med tidigare. Härligt. Inte för jag tror att det här spöet kommer att få så mycket arbetstimmar idag. Men jag ska rigga det ändå. Jag vill känna på det. Det kommer att få lite sen när vi drar vidare. Vi ser. Vi ska hitta på till den då. Ja, det är inte mycket att be för. Det är bara att ta succéflugan. Den här lilla, den var ju den jag fick min stora regnbåge på. Men det var faktiskt den flugan som, det är den enda flugan jag fått fisk på här i Sydvattnet också. Så att vi kan sätta på den. Här luktar det ute hallon, det kan jag säga. I sumpen här. Right. Nu är det något på gång här, så det. Jag tyckte alltid det var så långt att paddla ut hit. Jag börjar med flytring. Nu är man så jäkla van så att det är liksom ingen sträcka alls. Jag tror jag ska börja fiska lite. Ingen har något emot det. Det var någonting som dök. Inte så varmt i vattnet ändå. Det här borde de ju för fan kunna ta på. Det är 22 grader visar den, så att det är fan inte katastrof. Absolut inte katastrof. Tycker inte jag. Men det kastet var katastrof. Vinden tog tafsen där. Det är ändå på ytan här mäter, vet du. Så jag paddlar ut här lite så får vi se. Vi stöter på något. Alltså jag tror ju på detta. Lätt. Men jag ser ju inte ett liv. Så att det kan vara så att de är längre in. De kanske inte är i mitten. Vi kommer upp här längs en kant här snart. Så att... För här är ju ingenting. I mitten. Jag tror jag ska testa in i den viken sen. Som är där. Jag vet inte. Men det går ju inte med sjunklina. För där är ju massa med näckrosor, vet jag. Så där får vi köra med det andra spöet. Så kan vi testa det också. Vad trevligt. Här någonstans tycker jag borde vara bra. 6,6. Men jag har liksom inte sett en enda fisk. Jo, en. En har jag sett. En enda fisk har jag sett. Det är ju nästan samma som inte en enda. Behöver jag sätta på solskyddet här på telefonen eller? Fläktar ju lite fortfarande, men vi kan sätta på det.
Får se till det hjälpte. Oj, det var ett hugg. Det var ett hugg. Men det var försiktigt hugg, kan det varit abborre. Alltså, nu paddlar jag in i viken här med, och det går ju mot allting egentligen som all logik. Den borde ju stå där ute och inte här inne i viken när det är varmt. Jag måste testa den. Det verkar som det finns fisk här i alla fall. Fasen gör det. Så jag säger ju det, de är här. Nej. Där har vi den. Där har vi den. Där har vi den. Där har vi den. Han var på. Han var på ett par gånger. Han var på det. Jag kände han. Jädrar. Inte den bollen nu. Och nej, jag tror kanske jag är höllinglös nu. Och jävlar, nu är inne i näckrosorna. Måste hålla den här spänd. Oj, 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 oj. Nej, vi är inne i näckrosorna igen. Ja, det är ingen superstor. Jag kämpar här nu med att sparka mig bort härifrån. Så den bollen är med ute också. Och den har trasslat sig. Nu är det som vanligt igen. Nu är det som vanligt här ute. Fullständigt galet. Vad är hoven? Ja, den är fin. Där sitter det inte hårt. Ja. Jäklar vad gött. Jäklar vad gött. Vad är min pris då? Au! Åh jävlar, slog man på knät. Åh jävlar. Och missa huvudet. Oj da. Oj. Fan, varför slog jag åt det hållet?
Han lossar i hoven här, så det. Sicken store jag är. Ja, men det här är ju helt makalöst. Vad håller jag på med? Oj, jävla ont jag fick i knät. Mitt i knäskålen slog jag den jävla hammaren. Åh. Jag skulle skynda mig, vet du. Ja, det här är en fin regnbåge i alla fall. Det kan jag ju säga. Det kan jag ju säga. Titta på den. Fasen vad fin. Kolla. Ja. Så ska en fisk se ut. Kolla den fettfenan där. Bakfenan. Ja, otroligt fantastiskt. Underbart. Åh, jävla ont i knät jag har nu. Rätt i knäskålen. Ja. Karma. Jag undrar om man kan visa det på tv. Det tror jag inte. Det är kanske är dumt. Sick kaos. Åh, mitt knä. Mitt knä. Ja, jag skulle ju ta med mig ankaret. Jag har ju med mig ankaret 24 dagar om året. Eller på att säga. Och jag har alltid med mig ankaret annars. Så jag inte det nu. Då driver jag ju som en galning. Dö. Den måste vara stor. Driver jag som en galning här också. Fan vad jobbigt det var att driva så här. Så jag har bara ett knä kvar också. Ja, han tog på som vanligt olivgrönt. Mycket såsgrönt. Okej, sista varvet tror jag att kör ner och upp. Vi sa förra gången med, men då fick jag fisk. Så att då får det bli en extra omgång. En extra bonus. Jag undrar varför den startade om, så var det bara för att det ringde. Nu är det en som går ner där. Det är ju garanterat fisk. Ja, det var som jag sa tidigare. De borde inte vara här inne i viken, men de är inne i viken. Det är 0, det är inte så mycket. Det är lite varmare vatten här med. Det är ändå rätt djupt där. Det är ändå 5,5 meter, så att kanske inte är så konstigt att de är här. Nej, jag tror vi ska avsluta. Och checka in i stugan. Ja, jag tror det är sista kasten nu då. Sen måste jag äta något med. Ja. Jag vill vara kvar här. Ja, men jag kan åka hit sen igen annars. Släng med min bobby som en torrfluga. Se om han tar.
Okej. Jag har plockat in. Ja. Ja, gör det. Jajamän. Ja, det var fisk där i alla fall. Okej. Jag börjar packa in här nu. Måste hämta nyckeln till stugan. Äta lite. Och så tror jag vi ska prova en sjö till innan vi slutar för idag. Så att vi drar. Okej. Nu har vi ätit. Packat upp. Fått upp det viktigaste med laddare och allting som ska laddas här nu i 3 dagar. Det som blir segt är ikväll och föra över filerna till hårddisken. Det brukar ta lång tid. Usch. Och så fiskar man så länge nu också när det är ljus så länge. Okej. Då är det dags. Vi ska fiska en sjö till. En sjö till. Vilken ska vi ta? Ska vi prova Prinssjöarna? Vi har lite, eller ska vi ta en gul sjö? Aj. Vilka beslut. Skulle gärna vilja prova en sjö som jag inte har fiskat i. Men de ligger ju så jäkla långt bort. Havssjön, men det badas det nu. Det är liksom... Sänksjön ligger ju där borta. Ja. Alltså jag tror vi provar Prinssjön idag. Jag tror inte på den. Jag tror den är för varm. Egentligen skulle man ju gå bort till de här kärnorna och prova. Nej, alltså Prinssjön det är ju bara att parkera nära och den är ju ganska tacksam. Så jag tror vi provar Prinssjön idag. Så avslutar vi den här dagen med det. Så gör vi. Prinssjön. Mot Prinssjön. Där har vi den. Då är vi framme vid Prinssjön. Och fiska idag vid Prinssjöarna är Roger. Denna midsommar eftermiddag. Så jag är själv såklart. Så jag kan bara välja var jag vill stå. Inga problem. Perfekt. Jag tror att jag ska fiska med... Här är ju trassel, va? Här är väl trassen. Jag vill testa mitt 5-spö här lite nu när jag kan stå ordentligt. Den här var lite skum tycker jag, för att det fanns ingen markering här på nedersta. Så. Good. Coolt. Och där sitter en bra flyga på. Det sitter grönt. Vi kör olivgrönt. Satte jag kroken i läppen.
Oj, vad ljus på. Det är lite onödigt, va? Då kör vi med lilla femmansböt här. Får vi se. Det var en! Jävlar! Den var för lång, den jävla stjärten. Fan också! Den var för lång, den här jävla svanshelvetet. Svär inte, Roger, men det. Hade den varit så hade vi haft en fisk nu på banken. Den hade varit så. Det hade räckt. Hade jag fått min första fisk på det här spöet. Fanksiken. Kom igen nu då. Han kände inte kroken, så han kommer säkert tillbaka. Alltså det är ingen risk. Han tog längst bak i spröna som vanligt. Som alltid gör. Blipp. Alltså jag fattar inte varför jag tänkte åka hit. Det måste vara den varmaste sjön av alla som är, för den är ju så grund. Ja, vi ska åka vidare i alla fall. Vi kör till... Vi ska åka till en av de här kärnorna. Kärn 59 ska vi åka till. Jag tar på mig långärmat där inne i skogen. Det är mycket knott och mygg. Det blir en lång video detta, tror jag. Även om de bara fått en fisk än så länge. Men vi ska få 2 till innan dagen är slut. Ja, vi åker till Kärn 59. Knott och mygg. Ja. Så står vi i en kärn. Sen eftermiddag så här. Det är ju lite knottigt och lite myggigt. Men det finns ju sämre
sätt att fira midsommar på. Då är vi vid Enesjön. Ja, den här tror jag ju inte på, men allting som jag inte har trott på idag har ju funkat. Allting. En grej. Det jag har trott på har i alla fall inte funkat. Eller ja. Jag vet inte vad jag säger längre. Vi börjar med sjunk. Börjar med sjunk. Shinking. Där stod ju jävligt bra kamera. Något. Det enda stället du inte kunde stå på. Provar vi igen. Åh Jesus. Alltså jag börjar bli sleten. Om någon undrar. Jag har liksom haft ett break idag. Nu var jag hämta nyckeln till stugan och käka. Så jag vet inte riktigt vad jag håller på med. Men den här sjön tror jag inte på. Tvärbom. Tvärbom. Tvärbomstopp. Är det näckrosor där eller var det hugg?
Ja, det var lite skumt. Den tror vi på. Den där ute då. Det var en som var på i alla fall. Zooma i linan. Fan också. Så den är lite het den flugan eller? Det är andra hugget jag på den idag. Man såg linan bara. Fan också. Okej, då är vi tillbaka i stugan. Det var alldeles för mycket knott vid sjön för att stå där och prata. Men det blev bara en till slut idag. Det var ett par missade hugg. Började i Sydvattnet. Sen var vi i Prinsasjön. Och sen hann vi även med att springa över till Vita Tjärn. Tjärn 59. Och fan inte den jävla sjön nu då. Enesjön.
Alltså det är lite överlägset när man fiskar med flytring. Jag ska fiska i Nordvattnet också innan jag åker hem. Så det blev lite Prinssjön där liksom. Det behöver komma ut en bit. Den är så pass grund också den sjön så att det är svårt. Så nästa avsnitt blir nog från Strandgölen. Så det kommer att bli spännande. Så prenumerera på kanalen. Gå in och kolla på koppen. Vi har kepsar. Tröjor med mera. Så syns vi snart igen. Tack för att titta.